Hej, Lasse Forseth, Manpower Group här. Nu är det dags för nästa kvartals arbetsmarknadsbarometer. Ni som har följt oss tidigare vet att det här är en undersökning som ser framåt. Alltså in i nästa kvartal där många andra undersökningar tittar bakåt. Det här är en undersökning som vi gör både i Sverige och internationellt. Vi ställer frågor till företag i 42 länder. Vi frågar så många som nästan 60 000 företag varje kvartal. Och vi frågar också närmare drygt 700 företag i Sverige. Och det vi frågar, det är hur deras anställning och deras ambition att anställa för nästkommande kvartal ser ut jämfört med kvartalet innan under hela perioden. Och då är vi alla nyfikna, hur är då resultatet i Sverige? Jag tror att det vi kommer se här är också det vi har sett i media sista tiden, den starka tillväxten som Sverige har. Det visar sig också i vår undersökning. Det vi visar är att det är 7% ökning av arbetsgivarna som tänker att öka sina anställda. Det är en ökning med 2 procentenheter mot föregående kvartal. Så jag tycker att vi ser en positiv trend i hela Sverige och vår undersökning stödjer det då. Och vilka branscher är det vi ser den största uppgången? Ja, det är ju finans, konsultvärlden är ju den som ni ser här är starkast. Men sen så är det också, vi ser också att gruvnäringen som har legat långt under ett antal kvartal nu också får ett uppsving. Och jag tror också att det är också ett tecken på hela Sveriges medgång. Vi har också en negativ trend när det gäller hotell, restaurang, det man också kallas för hospitality industry. Det kan ha att göra med borttagandet av de sociala avgifterna för unga under 26 år. Så vi får se hur det utvecklas över tiden. Men så ser det ut i Sverige, positivt och vi är på rätt väg. Undersökningen hjälper oss också att se hur det ser ut i de olika regionerna. Och det är klart att det är väl ingen överraskning när man ser att Stockholm och Uppsala har en stark tillväxt och en form av lok i Sverige. Men det är också roligt att se att alla andra regioner är med. Och ser vi Norrland till exempel, där gruvnäringen har haft det jobbigt, ser ut som det är på väg ut ur den situationen. Och så ser vi att de andra regionerna i Sverige också har en stark tillväxt. Det är glädjande för oss i vår affär men också för Sverige i sin helhet. Så med det på återhörande till nästa kvartal. Tack för mig.